Och igår så blev ju statsminister Ulf Kristersson utbuad av pro-palestinska demonstranter då han höll en öppen frågestund i Göteborg. Frågestunden avbröts i förtid, något som skapat reaktioner. Igår kväll hade drygt 200 personer samlats vid Järntorget i Göteborg för att delta i en pro-palestinsk manifestation. Anledningen var att statsminister Ulf Kristersson och finansminister Elisabeth Svantesson bjudit in allmänheten till en frågestund inne på en bar strax intill. En bit in i frågestunden buas ministrarna ut av delar av publiken efter att kriget mellan Israel och Hamas har diskuterats. Sverige och EU står ena för att Israel har rätt till försvar inom ramen. Det var förfärligt liv. Skrek på varandra, störde mötet, gjorde allt för att det inte skulle kunna genomföras ett möte. Det är inte så demokratin ska funka i Sverige och jag tänker inte anpassa mig till det. Under kvällen omhändertas ett flertal personer och frågestunden avbryts efter 30 minuter. En av dem som reagerade på att frågestunden avbröts är riksdagsledamoten Annika Strandhäll. Hon menar på att statsministern hade kunnat reagera annorlunda. Det finns en splittring och i det läget så förväntar man sig en statsminister som är en statsminister för hela folket. Och han behöver nog också förvänta sig att människor kommer till de här öppna mötena. Då kanske man ska fundera över om man ska ha någon annan typ av format. Om man inte förväntar sig att människor kommer att komma dit och uttrycka sina känslor. Vi har ju mycket, mycket bred yttrandefrihet i Sverige och det ska vi ha också. Men det kan inte vara en yttrandefrihet som går ut över att förstöra alla andra samtal som pågår. Och kriget påverkar samhällsdebatten världen över, även här i Sverige. Statsminister Ulf Kristerssons uppmärksammade ordval vid ett möte i Göteborg i veckan har blivit felaktigt översatt och sprids nu utomlands. Det här är desinformation på riktigt. Statsministern reagerar nu på den felöversättning som sprids utanför Sverige om att han påstås ha sagt att Israel har rätt att utföra folkmord. Vi ser hur det här nu sprids, bland annat av sådana konton som också har spridit desinformation om svensk socialtjänst. Ulf Kristersson, tusentals barn som kidnappas av socialtjänsten. Vi ser att människor också både på svenska och på engelska säger att jag har sagt saker som jag aldrig har sagt. Det var i tisdags kväll vid ett möte tillsammans med finansministern på nöjeslokalen Pustervik som det Kristersson sa vantolkades och snabbt blev något annat än vad han faktiskt sa. Jag försökte ju säga det som jag har sagt många gånger sedan det här kriget bröt ut, att EU och Sverige fördömer Hamas, att det är en terrororganisation. EU och Sverige står bakom Israels rätt till att inom folkrätten försvara sig själv. Men det här att du korrigerade dig själv, du börjar säga folk och så ändrar du dig. Vad var det som du var på väg att säga? Att inom folkrätten försvara sig själv, det skulle jag säga. Vad tänker du om att det finns människor som sprider bilden av att du var på väg att säga folkmord? Helt förfärligt. Fruktansvärt. Folkmord är ett groteskt brott. Det vill jag självklart aldrig säga, det tror jag alla förstår. Att sen människor och organisationer och konton nu försöker sprida ren desinformation om vad Sverige står för. Det är farligt på riktigt. Vad vill du säga till de som har upprörts av det här klippet och de som sprider det här klippet? Sluta sprida desinformation. Det är väldigt viktigt. Ta del av vad Sverige och EU står för i den här frågan. Det är också väldigt viktigt. Det är helt legitimt att tycka olika också om konflikterna i Mellanöstern. Men det är inte legitimt att sprida falska påståenden om vad Sverige står för, vad jag har sagt. För det kan vara farligt för oss allihop. Ja, kriget väcker starka känslor. Debatten är hetsk och antalet anmälningar om hets mot folkgrupp ökar. Samhällsdebatten i spåren av kriget mellan Hamas och Israel kokar. Inte minst på sociala medieplattformar är tonläget högt och ilskan påtaglig. SVT Nyheter har träffat två personer som just nu är aktiva i debatten från olika håll. Nathalie Strömbom-Pukte har blivit en tydlig röst i Palestinarörelsen i Sverige.
Hennes inlägg är bland annat starkt kritiska mot etablerade medier som hon anser är partiska till Israels fördel. Samtidigt som hon menar att pro-palestinska demonstranter misstänkliggörs och likställs med terrorister. Det jag vill få ut är väl att peka på de här strukturerna av systematisk avhumanisering av exempelvis muslimer, kriminalisering och misstänkliggörandet av de som deltar i fredliga demonstrationer. Ivar Arpi är aktiv från den andra sidan. Han tycker bland annat att det har saknats ett tydligt avståndstagande från Hamas och antisemitism i delar av Palestinarörelsen. Jag menar att det här är en fråga där det finns ett vi som står för att det finns en moral. Det finns vissa saker du inte kan göra, det vill säga rikta in dig på civila och massakrera så många som möjligt. Och sen de som tycker att det där är helt okej. Allting är tillåtet när du har att göra med någon som du definierar som en förtryckare. Båda inlägg har väckt starka reaktioner och tongångarna i kommentarsfälten är hårda. Forskare som vi pratat med menar att den här typen av inlägg kan bidra till en ökad polarisering. Det är för lite av nyanserad debatt just nu och för mycket fokus på att man måste i någon mån välja sida. Och det Lisa Strömbom tycker är särskilt bekymmersamt i den rådande debatten är att religion och politik ofta klumpas ihop. Och det här spär ju på fiendebilder i våra samhällen. Det betyder ju att muslimer eller palestinier i Sverige, judar i Sverige, lever med en ökad rädsla för antisemitism, islamofobi. Och det är ju en samhällsutveckling som är väldigt, väldigt bekymmersam. Anmälningarna om hets mot folkgrupp har också ökat i Sverige sedan krigsutbrottet. 91 anmälningar med antisemitiska motiv och 25 islamofobiska motiv har registrerats mellan 9 oktober och 20 november i år. Motsvarande period förra året var det 64 respektive 6 sådana anmälningar. Hur ser då Nathalie Strömbund.te och Ivar Arpi på risken att de kanske bidrar till ett polariserat och hetskt debattklimat? Jag belyser ju det samhällsklimatet som redan råder. Så jag tycker att det man gör väldigt ofta är att peka på den som belyser vissa förtryck och anklaga den för att det är den som skapar det förtrycket. Ibland är det bra med ett högt tonläge för att du behöver klargöra exakt vad det är som står på spel. Här skulle till Sverige nu en felaktig översättning av vad statsminister Ulf Kristersson sa vid ett offentligt möte i Göteborg i veckan har fått stor spridning på sociala medier. Där framstår det som om Kristersson hävdar att Israel har rätt att begå folkmord och nu är oron stor för att hotbilden mot Sverige ökar ytterligare. Det här är antagonistiska aktörer som har funnits delaktiga i andra desinformationskampanjer som har riktats mot Sverige, till exempel LVU-kampanjen, och det handlar om att skada Sverige och svenska intressen. Varför blir det farligt för Sverige rent konkret? Därför att det riskerar att driva hotbild mot Sverige och svenska intressen både i Sverige och utomlands. Sverige har under senare tid varit måltavla för en rad desinformationskampanjer. Till exempel att svenska myndigheter kidnappar muslimska barn och står bakom koranbränningar. Det senaste exemplet som riskerar att bli viralt är ett felöversatt klipp med statsministern som påstår att han säger att Israel har rätt att begå folkmord. Så här lät det själva verket på ett möte i Göteborg i tisdags. Sverige och EU är enat med att Israel har rätt till försvar inom Klippet med den felaktiga översättningen har spridits på arabisktalande social media. Det har också spekulerats i att det skulle vara en freudiansk felsägning. Det vill säga att statsministern egentligen menar det han påstås vara på väg att säga. Han konstaterade att Sverige står upp tillsammans med EU står upp för Israels rätt att försvara sig. Det går inte att missförstå det.